Och muskler och stämband, det är något som Kevin har. Det vet vi sedan gammalt. Är det första gången du söker? Nej, jag har varit med förut. Jag vill ha revansch från 2013. Jag snubblade på mållinjen. Tell me. Jag fick en biljett till slutaudition. Sen kom jag till solon och där tappade jag min text. Och sen fick jag åka hem. Jag snubblade på mållinjen och jag vill verkligen do it den här gången. Kevin! Vad kul! Jag är nyfiken att höra på om det har utvecklats något. Vad känner du där? Jag har lite mer flow den här gången. Ja, härligt. She got a body like an hourglass, but I can give it to you anytime. She got a booty like a Cadillac, but I can take it to overdrive. Bang, bang, seat on my car, I let you take it. Wait a minute, let me take you there. Well, wait a minute, let me, yeah. Bang, bang. Alltså, ja, du äger ju scenen. Ursäkta mig, om någon som är expert i det här rummet på att äga scenen så är det jag! Ja! Det är bra, du bara tar över. Vad säger du? Jag är så glad att du sökte det här året så att jag och Ralf får chansen att ge dig en guldbiljett och att jag får se dig i Stockholm. Give me some sugar. I give you some sugar, härlig. Vi säger bra jobbat Kevin och nu verkar Mjölby ha kommit.